Och sedan har vi mannen som efter den här fighten lägger skridskorna på hyllan, David Tenera Café. Mina vänner, här kommer 29 års vinnare Norge! Hyllad på isen i sista matchen. Ja, det kändes skönt. Ja, det har varit många fina stunder här i Bern Arena, så att det kändes bra. Vad tar du med dig mest från Örebro-tiden? Jag tyckte direkt när jag kom hit så kände att det var en väldigt bra atmosfär i laget och väldigt bra lagsammanhållning. Och sen fick krydda det med avancemanget till elitserien var ju helt fantastiskt. Och nu har fixat kontrakt för nästa år också. Det känns ju helt underbart. Och om du får ge några nycklar till hur Örebro ska hålla sig kvar i SHL på längre sikt? Ja, det är bara att fortsätta jobba på. Första året och andra året brukar vara ganska tufft. Och om ditt eget beslut då att lägga skridskorna på hyllan? Ja, men nu jag fyller 40 här nu, så nu är det dags. Det är dags att göra något annat i livet än att spela hockey.